Hej allihopa, boysen här och välkomna till en ny skådbild här på min kanal. Och innan jag börjar videon, vill du köpa coins, kolla in FIFA, svenskafifacoins.com och använda rabattkoden boysfifa med spånbokstäver för 5% off. Så, jag har byggt ett riktigt bra lag här nu på FIFA. Och nej, det är sjukt och det bästa med den är topptrion. De här tre längst upp och på thumbnail, om ni kollar riktigt noga har ni nog redan sett dem. Men jag ska faktiskt börja med dem så slipper jag inte spoila någonting sen. Vad håller jag på med? I alla fall, vi har Pierre Amunik Aubameyang längst upp. Jag köpte den för 6000. Ursäkta, jag är väldigt sjuk. Känns det som i alla fall. Jag köpte den för 660 000 och han har gjort 18 mål på 9 matcher och så har gjort 6 assist också. Så han är sjukt bra informad av Aubameyang, second informad av Aubameyang. Sen så vänsterytter har vi, brukar man inte ha en vänsterytter. Det gick lika bra om man hade en, alltså en vänster forward istället för en vänster. Vi har Royce i alla fall där. Och jag köpte den för 99 000 coins. Och han funkar helt perfekt. Han spelar väldigt bra och det är riktigt roligt att spela med han. Men nu efter patchen så har de patchat sönder frisparkarna. Så jag kan inte göra ett enda frisparksmål med honom, annars är han bästa frisparksägen i laget. Sen på höger ytter har vi upgraded Alexis Sanchez. Köpte han för 95 000 och ja, det blir förvånande att hans vanliga bara går för 25 000. Det är rätt lite faktiskt för det är bra kortet. Men i alla fall, det här kortet är sjukt. 6 mål på 9 matcher och 6 assist är väldigt, väldigt, väldigt bra. Och Forza Skill with the Resource Weak Foot. Och ja, det är min topp 3 och de funkar extremt bra ihop. Sen så ska vi ha Ramsey. Vi ska ha Özil. Och vi ska ha Modric. Ramsey är väldigt kompakt. Han är väldigt bra på att lägga hörnor. Fast jag brukar inte ta hörnor med honom. Jag brukar ta dem med Özil, men ändå, han har bra hörnor. Özil har väldigt bra inläggsfrisparkar och väldigt hårda skott, bra bollkontroll, ja ni vet, väldigt bra passningar, väldigt bra är Özil faktiskt, förvånansvärt bra. Och så har vi Modric, Luka Modric, helt okej faktiskt, jag märker inte av honom så mycket på plan, men för 30 000 så är han väldigt värt det. Så går vi ner till vänsterbacken och Marcelo och mittbacken Pepe. Marcelo är sjukt bra, han visar sig överallt. Kanske är lite mer offensivt än vad man vill ha. Det beror på vilken slags spelare man är. Om man vill vara den här som vill ha ytterbackarna nere, det ska man inte använda Marcelo. Men vill man ha han runt här rätt ofta, han springer väldigt mycket och tappar ändå inte så mycket kondition. Så ja, det är bra på Pepe och nej. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag hade råd med Sergio Ramos, men jag och Pepe är faktiskt rätt så bra. Han är väldigt, väldigt snabb, är han inte. Man är hyfsat snabb för en mittback. Och han har väldigt bra heading och fysikal och försvar. Så inget dåligt om den här killen säger jag. Så ska vi komma till nästa del så kommer det vara Chiellini, upgrade Buffon och... Oj, den svaga länken på den här squaden som är... Det är Skoglio. Men jag vill inte lägga ner 400 000 på typ Saceres info som högerback som jag inte ens tror är bra. För den här högerbacken är faktiskt väldigt bra. Han har 85 tempo och 70 dribblingar. Så han är faktiskt rätt bra. Eller väldigt bra enligt mig. För att vara non-rare. Sen har vi Chiellini, använder han rätt ofta faktiskt. Han är väldigt, väldigt bra. Han är väldigt snabb. Väldigt bra försvar och väldigt bra fysikal. Så att han rekommenderar det stort. Och sen OP Buffon, ni som har kollat på mina streams. Jag ska faktiskt streama senare idag så var med på det. Men... Eller jag tror jag lägger upp den här efter jag streamat. Men skit i det. Buffon nu, han är väldigt bra. Och hans upgrade-kort är väldigt bra. Så som ni ser här, när jag fyller på bänken så kommer jag... få 85 i overall och 85 overall är rätt mycket faktiskt
faktiskt, det är det. Varför får jag inte full chemistry nu? Jo, där. I min förra skola i den här så har jag 100 chemistry. Just det. Det var länge på skolskog på Sanchez, men jag ser ingen skillnad egentligen. Men så kan vi göra. Så. Men det här är skåden. Jag gillar verkligen den. Gå in och köp den nu. Och så syns vi i nästa video. Ha det bra.